Det här är Tobias. Han har jagat i ungefär 5 år. Och jag heter Sebastian och har jagat i 1 år. Vi befinner oss på en gård i Västergötland och idag ska vi jaga vildsvin. Ja, så nu ska vi åka ut med en båt här som sagt då till öarna och gå med spåren under koppel och se. Det kommer ta en halvtimme att åka båt ungefär. Ska jag runt hela halvön till andra sidan. Och det är väldigt mycket kobbar och skär och stenar och så vidare. Men vi ska få skjuts av en rutinerad gubbe här. Ja, nu kör vi. Det är ingen båt precis. Nej. Det är en båt där som helst. Hej, Palle! Passen ligger med olika avstånd från gården, så samtidigt som vi påbörjar promenaden ut till dem beger sig Tobias ut till öarna för att driva vildsvinen i land. Det är dit vi ska. I och med att de simmar gärna ut och ligger då, är Tobbe ute här bakom på öarna för att försöka och få lite vildsvin på benen. Få dem till att simma in i land igen. Nej, de går på den här. Så då går de där. Så, nu är jag blöt. Nu kan jag bli blöt. Sök risen, Pelle. Nu kör vi. Det här är tydliga löpare. Det är ju inte bara en gris här. Kolla på detta. Kolla här. Vi är på löpan. Kom ett rådjur förbi. En fin liten bock. Men annars har det inte varit mycket. Grannens hund har jagat upp en gris på denna marken och gått efter den ett tag. Och sen så har det blivit ståndskall. Men det visar sig att den har bytt till en dovhjort istället. Och det är lite märkligt, jag jagar inte riktigt dov. Men de håller på att dividera nu huruvida de ska skjuta den eller inte. Den ligger alltså jättenära. Ja, nu har jag sett den. Nu vet jag att den är här. 4 meter ifrån mig. Men det är ju sånt här tätt jävla ris att det går inte att gå in där. Ja! Då blir det nog så att de tar bort hunden nu och så kommer de att skjuta den här skobben som sitter fast med hornen i någonting och med klöven. Den är ganska dålig. Grisarna här vänder vi tillbaka till senare. Vi tar dovhjorten först.
Satte ett horn till på den, ja. Men det är ju bara ren tur om det hornet har smält av. Annars hade de legat döda bägge två. Ja. Det är såna här överallt i skogen. De är mästare på att fastna i grejer, de här hjortarna alltså. Och jag kan säga, det är inte första dovhjorten som dukar under av det här. Inte ens på den här marken. Då har vi ätit lunch. Och nu ska vi köra ett ryck till här. Det är andasåt och vi byter taktik. Vi gör oss klara för att släppa Ali Gråhund och jag, Tobias och resten av laget beger oss ut till pass. Drevjakt är en gemensamhetsjakt och säkerhet är A och O. I detta fallet kan Tobias inte skjuta då jakten inte är blåst igång. Du skojar med mig. Från Tobbe pass 5 här. Jag hade 3 brungrisar som jag typ kunde tagit en nacksving på. Oj. Ja, det är sånt som händer. Ja, det blir trippler där. Jakten är nu igång och jag och Tobias gör oss klara. Det är alltid fantastiskt att se djur, men besvikelsen kan ändå vara beständig när man kämpat i svår terräng en hel förmiddag. Den är fin! Ja. Seriöst, eller? Bra kille. Så. Nu är vildsvinen nere i pass 2, men långt söderut. Jag hade hoppats att de skulle stanna här uppe så vi kunde släppa på dem. Men det vet jag 17. Nu har gråhunden varit igenom ett ställe där det blev upptag senast. Det låg inget där nu. Så fortsätter de norrut då. Men det finns helt klart mycket grisspår. Bra Ali!
Den kom fint. Bra killen. Härligt Olli. Jajamän. Andra såten gick ju bra för Tobias. Som lovat vände vi tillbaka till grisarna som simmade i land i första såten. Den ena kom rakt i mitt pass. Det är en gris ändå. Jag börjar fundera, vad fan gör han där ute egentligen? Det kommer några förlösande skall. Ja, vad bra då. Ja, här överskattar jag min styrka. Shit! Grattis. Bra där. Bra taktik. Ja, verkligen. Först kom det 3 förbi mig i drömlägen. Sen kom det en till perfekt framför hunden när vi släppte om. Så det var helt perfekt. Öl.